Lät allar góðar andar vera tjókna í þessu fer og fylgja okkur og væna okkur læg så vi kan være trygg at på vei. Sir David Attenborough så en sån lallande reptilian. Och för det mesta? Ja, så slett ja. Men de var väldigt men lallande det är det inte. Det goda vi att vi arbetssökande att det är fantastiska möjligheter att vi är salarsökande. Vad är du? Jag är astronaut. Akkurat hände I sa akkurat omkring önskap som jag inte skilte och Snart som att du visualiserar, du visualiserar verkligen I det så manifesteras. det var som om att jag gjorde att vatten kom till. Känner jag det? Känna? Jag känner det lika så väl som jag känner mig självan. Hur fuckar du? Så vöker så tydlig, så livande som näka. Heiter? Hvor hittar du dette? Baldur. Vad är så fucking bench för?